Hej, välkommen till dagens lucka. Idag ska vi göra pepparkaksdeg. Det är inte så himla svårt. Det behöver bara få ta lite tid. Och vi brukar ju baka ganska mycket pepparkakor. Och då behöver vi ganska mycket pepparkaksdeg. Så vi kommer göra en ganska stor sats av det här. Vill man så kan man såklart göra mindre. Och jag kan skriva ett mindre recept också i beskrivningen. Så att alla inte behöver göra liksom 1000 pepparkakor. Nej, det kanske inte blir 1000, men ganska många. Och det är ju också så här att pepparkaksdeg, jag har kollat på affären och tyckte att nej, det är ganska dyrt att köpa färdig pepparkaksdeg. Man får liksom en liten korv för mycket pengar. Därför gör vi egen pepparkaksdeg och nu kör vi. Vi börjar med att hälla i 5 deciliter grädde, en flaska mörk sirap och 9 deciliter socker i en kastrull. Mm. Och här ska vi tillsätta lite kryddor. Då börjar vi med kanel. 5 matskedar. 1, 2, 3, 4, 5. Kardemumma ska vi ge med då. 2,5 matsked kardemumma. 5 matskedar. Och där kommer vi allt. 2,5 matsked kryddor nejlika. Nu ska jag koka upp det här. Så tar vi den här från plattan och ställer den på bänken, eller på ett underläge ganska bra. Den är ju rätt så het nu den här. Och så ska vi klicka i smör i det här nu, 625 gram typ. Då ställer vi det här för att svalna ner till rumstemperatur och det tar ju en liten stund där, så att räkna med 2 timmar kanske. Då ska vi ta och göra klart pepparkaksdegen här då. Nu har det här svalnat och det här är liksom, det är bara sås än så länge. Oj, precis. Så nu ska vi blanda upp det här då med mjöl och bikarbonat. Det bra med det här receptet är att det går en påse mjöl då, 2 kilo. Och sen ska vi med 5 teskedar bikarbonat. Vi börjar med att blanda det här och sen slår vi i den här smeten
och så jobbar vi upp detta. Nu ska vi ta och plasta in det här och lägga det i kylskåpet i minst ett dygn. Och det är för att alla smaker ska komma ut och komma till sin rätt. Det behöver vi också stelna lite grann, ja ni vet så. Då har vi cirka 4,5 kilo pepparkaksdeg här. Det är ganska mycket. Ja. Den här var stor. Ja, den var stor. Ja, det var lite olika storlek på dem. Men ni såg ju trixet för att paketera det här. Att man använder en brödform under och så lägger man plasten i den. Nu ska det här ställas i kylskåpet i ett dygn och sen ska vi baka pepparkakor. Men det blir i en annan video kan jag tala om. Nu har ni lärt er hur man gör degen. Bra. Så tackar vi för att ni har kollat på den här videon, det här avsnittet. Kom ihåg att tumma upp på den här videon. Prenumerera på kanalen och så ses vi imorgon igen. Ha det bra!